bredare faktiskt för mig. Alltså bredare. Bara för, mellan de två händerna skulle kunna ha mer utrymme. Men utöver det så skulle jag ha en sån här fast som är byggd för att så här, hålla i 20 år. Jag förstår att det är över det, för man får byta ut kontrollen och allting. Okej. Okay. Yep. Nej, vi kan skita i Scavenger. Ja, men vi får ju aldrig vapen. Scavenger är väl aldrig en dålig idé. Eller? Att ha garanterade lådor måste ju vara bra. Hallå? Nej, det är bra. Var landar vi i huset? Jag landar på det stora taket. Jag landar på det lilla taket. Tillsammans med trena. Jag går in. De som inte har vapen. Jag har inget vapen. Ja. I'm on the enemy's tail. Nej, där. Hittat vapen. Har pengar till loadout? Har vi det? Ja, vi får ändå inte handla loadout för en... Jag har en... Jag går höger. Han är helt trashad. Grafiken är helt trashad på honom. Han ser ut som ett polygonmonster. Han är här inne. Oj, shit, det är ett spöke här! Jag känner igen mig. Du såg dem också. Ja, bottenvåningen är de. Ja, det var två stycken. Det är en på taket. En på taket också. Taket. Han är här. Nej, taket också. Jag åker utanför. Det här är helt fucked. Jag dör nu igen. Du kan inte den trasiga grafiken dö med dem. Nej, det är inte de som är... Han är inte längre på taket. Det är inte de som är buggade. Det är ett vapen de plockar upp som är sån. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Så vad gör vi? Blandar huset bredvid, eller? Jag tar huset bredvid. Fuck. Fan, jag missar huset bredvid. Fuck, det är två stycken där. Fuck, jag är snipad också. Perfekt. Vilka riksvapen. Oh! Snipes. Vet inte var. Ja, ut mot kanten. Ligger mot en grön bil. Jag går och rissar in i huset bredvid. På mig, på grön, på lila. Andra våning. Jag landar här. Jag landar grön. Vad hände? Ja. Jag hittade bara en. Oh no! Har du fel? Nej, de var vid sidan också. Vid bussen, vid bilen. Livepingen.
ni är inte här längre. Shit. Du har hjälpt. Nej, vi tog oss load of place. Ha. Eriksson, tar till mig. Här var ganska bra. Hur ser det ut på lådat då? Kan man ta lådat? Kan man... Ja, lådat safe. Sist vi tittade. Vänster, enligt vänster. Där är kompis. Nej. Jag såg inte namnlappen. Det var... Johan, den namnlösa. Jo, det är bara... På gul? Nej, på röd gul. Vad säger ni om man försöker ta sig på lila? Ja, tack. Var markerar du var de är någonstans? Gör vi gula? Okej, inte jag vill om då. Jo, vi backar tillbaka och håller cirkeln, jag tycker det. Eriksson är bara så jävla kort på kids. Haha! Det är ingenting ovanligt, vi vet att det är därför du spelar. Ja, då är vi Firestyle. Ja, det är exakt så. Och som sagt... Jag droppar munitions, ja, munitions box här. Vad är bakom? Det är också folk. Kommer Cluster Strikes upp. Fuck! Nej, jag kommer dö. Eller? Seppe, där kommer de. Det är en kille här. Kan du springa bak Seppe och resa mig? Jag är gömt mig så att de inte kan se oss. Hej, en kille till höger om oss. Ja. Han är inne. Bra, Team Wipe, jag restar. Johan restar. En ruske hög där i alla fall. Hur gick den för han här ute vid traktorn? Nu såg du det? Jag såg aldrig honom. Okej, okay, någon dog. Assist elimination. Okej, vi kastade. Fyra lag. Sug upp där då. Någon har varit här öppnat dörrar kan jag säga. Det är strid längre bak, ja. Vi borde pusha in nu. Pusha in. Enemy
Cluster. Kan inte ta det, Peter. Jag tror att taket är det som står på andra sidan taket här. Linus, du måste täcka mig, min rygg. Ja, jag ska försöka. Okej, okay, ja, någon sniper mig precis här. Hur gör de det? Okej. Okay. Jag ser ingen. Fuck, de skjuter mig från ryggen. Titta på mig, på taket. Skjut dem på taket. Ingen sightline, Linus, ledsen. Jag var tvungen att backa bak och resa. Där är han. Fan, i ryggen också, där bak. Helvete. Köp mig nu. Vänster sida huset. Och kvinn har. Där är jag. Jag fortsätter att täcka taket. Fan, superfint. Jättebra jobbat. Tack så mycket. Ta place om du inte gjort det, liksom. We have to make it to the safe zone. Okay. En är downad på lila, kill confirmed. Get to the new safe zone. Gas is closing. Perfekt. Det är vi som hostar. Ja, det var jag. Jag råkade springa lite långt, det var lite före sig. Bra gjort. Nu börjar det bli lite ordning här.